15 april, första dagen som riksantikvarie för min del, och den här filmen spelas in till och med några dagar innan jag ens har tillträtt. Det känns oerhört spännande, väldigt hedrande att få möjligheten att leda Riksantikvarieämbetet, centralmyndigheten för kulturarvsfrågorna. För mig som historiker så känns det förstås särskilt spännande att komma till Riksantikvarieämbetet med dess viktiga uppdrag kring allas vår gemensamma historia. Det känns också väldigt spännande att få jobba tillsammans med alla kulturarvsaktörer för att tillsammans försöka utveckla sektorn, till exempel digitaliseringen av kulturarvet. Med min tidigare bakgrund under de senaste åren som chef för Naturhistoriska riksmuseet så har jag sett värdet av att vi samarbetar inom sektorn. Jag ser verkligen fram emot att kunna få jobba med de frågorna som ny riksantikvarie. Jag tror det finns, och jag tror att det i alla tider har funnits en stor nyfikenhet hos människan att förstå vår gemensamma historia, varifrån vi kommer, vad som har format oss. Och vi ser ju det i samhället idag, att det finns en enorm sån nyfikenhet, en sån törst efter kunskap. Vi kan titta till exempel på de fantastiska besökarsiffrorna under många år som landets museer har haft. Vi kan titta nu under pandemin hur många som när museer har fått hålla stängt och försökt hitta nya sätt att möta det här behovet hos besökarna genom digitala kanaler, vilken stark efterfrågan har varit efter det, men också hur många mer än någonsin som har gett sig ut i vårt kulturlandskap och tagit del av vår gemensamma kulturhistoria ute i landskapet. Sen är kulturarvet enormt viktigt för att det skapar arbetstillfällen, men det är också väldigt viktigt för Sverige som ett attraktivt besöksmål. Både för den inhemska turismen, för spännande ställen att besöka för svenska resenärer, men inte minst för Sverige som turistnation och som besöksmål sett i ett globalt perspektiv. Vi lever i en digital värld idag. Det är bara att titta på all den digitala teknik vi använder i vardagen och hur vi söker information på olika sätt. Det är de digitala vägarna som gäller, och där måste också kulturarvet finnas. Det är det så användarna förväntar sig att kunna hitta information. För mig är ett digitalt kulturarv också en fråga om demokrati och tillgänglighet. Vart man än befinner sig i landet så ska man kunna ta del av vårt gemensamma kulturarv. Och också utifrån sin egen nyfikenhet kunna utforska kulturarvet, ställa de frågor man vill ställa till materialet, titta på de delar som man är intresserad av. Och inte minst i dessa tider av fake news faktiskt också kunna gå till källmaterialet och själv titta vad som står i källmaterialet. Vi har också en situation nu som vi lyfter fram i den här debattartikeln som vi skrev för en tid sedan, där vi har en mängd material som riskerar att faktiskt gå förlorat för evigt om vi inte gör en stor satsning på digitalisering av kulturarvet. Det är brådskande och det är viktigt att vi tar tag i den digitaliseringen så att vi säkerställer att det här materialet bevaras även för kommande generationer. Jag kommer ju från en forskarbakgrund och har jobbat många år inom universitetsvärlden. För mig ligger forskningen varmt om hjärtat, och där är ett digitalt kulturarv oerhört viktigt. De möjligheter som finns idag till storskalig analys av data med hjälp av avancerade datorer, de skapar helt nya möjligheter att analysera stora källmaterial, att ställa nya och spännande frågeställningar. Men då kräver det att materialet finns digitalt tillgängligt. Idag, om vi tittar till exempel på våra museisamlingar, så är det bara en bråkdel av materialet som finns digitalt tillgängligt. Även där, för forskningens skull, är ett digitalt kulturarv oerhört viktigt. Vi står inför en monumental utmaning i att digitalisera kulturarvet. Och samtidigt är vi kulturarvsaktörer relativt sett små. Jag roade mig vid något tillfälle med att räkna samman de 13
centralmuseerna som ju anses vara stora kulturarvsaktörer, personalstyrkan där, alla 13 tillsammans var inte ens hälften av Stockholms universitet, ett universitet. Vad säger det oss? Det säger oss att vi måste samarbeta, vi måste samordna våra resurser, vi måste dra nytta av allas vår gemensamma kompetens för att kunna lösa den här stora utmaningen som vi står inför. Och vi ser ju också, apropå den debattartikel som DigiSam styrgrupp publicerade här förleden, vilket genomslag vi kan få när vi går samman, när vi talar med en gemensam röst. Då når vi verkligen ut, då når vi ut i mediebruset, då kan vi sätta sökarljuset på värdet av ett digitalt kulturarv. Ännu ett bevis på hur viktigt det är att vi verkligen samarbetar. Jag ser, för att vi ska kunna möta den här stora utmaningen som står framför oss med de begränsade resurserna vi har, att det också behövs en övergripande plan, en övergripande vision och strategi för digitalisering av vårt kulturarv. Alla kulturarvsaktörer har en viktig roll att spela i det, men det behövs en samordning som synliggör och tydliggör allas bidrag in i det här, allas uppdrag, allas roll. På så vis, om vi samarbetar tätt och konstruktivt och vi har en gemensam sån färdplan, då ser jag att vi verkligen kan lösa den här stora och viktiga utmaningen som vi står inför.